Jag har höjden av en kub som ökar med 10% och bredden minskar med 10% Hur mycket måste den tredje sidan öka eller minska för att volymen ska vara densamma? Och då kan vi tänka oss att vi ritar upp två stycken kuber så här Så Sådär den andra figuren kommer ju inte att bli en, en kub egentligen. Den kommer ju att bli ett rätblock eftersom de här sidorna inte ökar på samma sätt här. Men om vi kallar den där sidan för X, den där sidan för Y och den där sidan för Z. Så får jag volymen här då. X gånger Y gånger Z. Volymenheter. Och så sen om vi gör det här, men på ett rätblock då. Sådär, nu kommer det att se ut nästan som en kub här. Men det spelar ingen roll, det här är en skiss så här. Så, och så sen ska vi dra den dit ungefär så. Och så så, så och så sen så. Sådär. Vi gör så, och så tar vi Sådär. Så där. Och så sen ska vi se då på de här olika sidorna. Höjden av kuben ökar med 10 Så då blir den här 1,1 Z eftersom höjden här var Z. Bredden minskar med 10 Så om det här är längden så är det bredden. Så blir den ju då 0,9 och den längden var y så blir det 0,9 y. Och så sen hur mycket måste den tredje sidan öka eller minska för att volymen ska bli detsamma. Så då kallar vi det här för a gånger x där då. Så volymen på den här. Blir då A gånger X gånger 0,9y gånger 1,1z Och det här, då sätter jag A först här Och så sen har jag 0,9 gånger 1,1 Då får jag det till 0,99x gånger y gånger z och då blir det här volymenheter som enhet också. Men om volymerna ska vara lika stora, ja då måste x gånger y gånger z vara lika med det där. Så jag får här då, vi ska se, vi skriver här, x gånger y gånger z är lika med a gånger 0,99 gånger x gånger y gånger z. Så nu delar jag båda sidorna här med x gånger y gånger z. De tar ut varandra och så delar jag här med x gånger y gånger z. Och x gånger y gånger z delat med x gånger y gånger z. Det här blir inte noll utan det här blir ett. För någonting delat med samma sak, det går ju en gång. Och så sen A gånger 0,99 är ju detsamma som 0,99A. Och så sen så delar jag båda sidorna här med 0,99. 0,99. Så jag får här då att A är lika med 1 delat med 0,99. Och vad blir det här då? 1 delat med 0,99. Det här blir då... ...199 delar. 199 delar. Så Sådär. Så hur mycket måste den här sista sidan öka eller minska? Ja, den här, om vi slår om det här i decimalform och så skriver vi ungefär lika med 1,01. 01. Det här är ju då en förändringsfaktor. Så det här är ju 101,01% Och så sen så drar jag bort 100% procent Så får jag 1,01% Så den här längden måste öka med 1,01% Så svar Den tredje Sidan måste öka med 1,01 procent.